var jätteglad för igår hade jag kalas. Och nu ska jag visa de presenter jag fick. Oj. Förlåt. Det var telefonen bara. Den här fick jag från en som heter Agnes. Jag ska visa lite mer om jag hittar. Oj, vi håller på att städa, jag och min mamma. Du förstår väl? Kom. Det här fick jag också. Inte bara någon skala. Jag tar bort bananskalet. Släng det i soptunnan. Okej. Så det här fick jag från farmor och farfar. Ja, jag ska visa dig en grej till. Oj. Det här, det är till slicet. Ser du? Nu ska jag visa dig mera av grejer. Vänta bara lite och så får du se hur många grejer jag fick. Allt det här fick jag. Några grejer i den här påsen. Ett mammas. Men det här. Det där. Och den där lådan har jag också. Spiongrejer och lite snajs. Där är ett hus. Oj, vad mycket. Kan inte säga det. Det här fick jag från mamma och pappa. Lite pyssel och lite... Ska vi kolla om det finns den här? Om det finns den här. Ja, det är bara lite skräp här. Lite garn. Lite grejer. Lila garn. Här är lite grönt bland. Är garn om du ser. Och här är lite mer lila som jag har gjort till en boll. Här. Där fick jag inte från till födelsedagspresent. Men här är min hund, Molly. M-O-L-L-I. Molly. Det här är min mamma, Lynn. Och här borta är min pappa Håkan. Och det här är Pollys. Här är min lilla lurviga jacka. Här är några grejer och en hylla med några grejer. Så. Här. Oj, det är ganska svårt att se. Kan du se mig? Här är jag. Hej. Det här var mina presenter.